Aron Lindström, utsedd till årets stjärnskott av Radiosporten. Ja, hur känns det? Ja, otroligt inspirerande och jag är otroligt tacksam också av få det här priset. Vad skulle du säga att det betyder för dig att få ett sånt här pris? Alltså det betyder jättemycket, för det är ju liksom, man blir ju inspirerad att fortsätta med sin idrott liksom, och man får även stöd liksom och ge fortsätta, för det här kan ju pengar som kan gå till liksom utrustning och sånt, så det hjälper otroligt mycket. Mm. En del av nomineringen var att du var yngst truppmedlem i Pyeongchang, svenska truppen. Mm. Kan du bara kort berätta, hur var det att göra sitt första Paralympics? Oh, alltså det är så svårt att beklara så fort, för det var så mycket känslor och så mycket allt möjligt, för det är så svårt att sätta ord på det. Mm. Men alltså det var så häftigt alltså att få uppleva, för det är ju sånt som man inte får uppleva så jätteofta liksom. Så det är ju otroligt, otroligt, otroligt häftigt. Mm. Allt möjligt är det. Att bli utsedd till årets stjärnskott, känner man någon press inför framtiden, har du sagt? Nej, jag gör min grej liksom, och så är det ju otroligt inspirerande att man får såna här grejer på vägen liksom. Mm. Jag vill inte heller känna någon press liksom, för då, jag tror inte det blir ingen bra, tror jag, för min del. Du gör din grej, säger du. Vad är det? Jag gör mitt bästa och lite till. Och så hoppas jag på bra resultat. Vad är ditt långsiktiga mål, har du sagt? Alltså riktigt långsiktigt kan man säga, det är jag vill säga 2020 Paralympics. Det är någonting jag strävar mot. Men sen också nu i mars så kommer jag tävla i Spanien, La Molina, och i Frankrike. Mm. La Molsin tror jag det heter. Så det, där siktar jag på att vara topp 7. Mm. För jag, nu under VM så låg jag trea i slalomen efter första åket. Så dock åkte ur andra åket, vilket var riktigt segt. Men det visar ju också på att jag kan liksom ligga i toppen liksom. Och då är sjua ett rimligt mål för mig, känner jag. Till sist, hur är galastämningen här nere? Ja, den är helt underbar. Den är riktigt bra. Underbart. Tack så mycket och grattis. Tack så mycket.